Så, då är klockan bara några minuter över 16:30. Och vi, så där, när vi räknade tiden så vi kanske är framme just för den här punkten på ärendelistan klockan 17:00. Men jag tror ändå att vi gör så att vi tar en motion. Klockan är 16:30 och jag sa ju när vi startade att vi skulle försöka att avsluta sammanträdet omkring klockan 17:00. Så vi kör också ett svar på en motion. Och för er som kommer ihåg att vara med vid förra sammanträdet så var det ju att vi bordlade en rad av motioner och här är den första. Och det är svar på motion inför vårdval inom ögonsjukvården i Östergötland. Och motionärer är Per Larsson, Kristdemokraterna och Fredrik Sjöstrand, Moderaterna. Och förslag till beslut är att regionstyrelsen föreslår regionfullmäktige att besluta att avslå motionen. Och med det så ska jag lämna ordet fritt och Fredrik Sjöstrand, Moderaterna, till lika en av motionärerna börjar. Varsågod Fredrik. Tack så mycket för ordförande. Ni som kommer ihåg debatten från i förmiddags om delårsrapport 08 kommer kanske ihåg att vi pekar på att vi har en hel del brister i tillgänglighet inom specialistsjukvården. Framförallt inom ett centrum och framförallt inom ett område. Och det är det område som vi ska diskutera nu. Och där då vi från Moderaterna och Kristdemokraterna tillsammans har lagt en motion om att faktiskt införa vårdval. Det är ju faktiskt så här att vi har redan vårdval för patienterna i Östergötland. Saken är bara den att för att utnyttja detta vårdval måste man antingen ge sig iväg till Jönköping eller så ger man sig iväg till Stockholm. Och jag har faktiskt lite indirekt också fått frågan från olika personer som faktiskt har stått i kö till ögonsjukvården och som har problem med synnedsättning och när synen försämras. Vad ska jag göra? Vad ska jag ta vägen? Och det ärliga svaret från mig som ledamot i hälso- och sjukvårdsnämnden är att åka till Jönköping. För det där kommer du få vård. Och det känns lite tokigt för att det är ju så att de som har svårast att utnyttja till exempel att åka till Jönköping, det är ju de som har svårast att ta sig dit. Och det är ju så att inom det här området så är ju problemet att man kanske inte alltid ser så himla bra. Och därför tycker jag att det vore lämpligare och bättre om de entreprenörer som nere i Jönköping är del av det här vårdvalet också kunde ta sig upp till ta sig upp hit i Östergötland istället för att patienterna behövde åka ner till Jönköping. Så med det, för ordförande, så skulle jag helt enkelt vilja yrka bifall på motionen i sin helhet. Och då så indirekt också avslag på regionstyrelsens förslag. Tack så mycket. Och då går ordet vidare till nästa motionär, Per Larsson, Kristdemokraterna. Varsågod, Per. Tack så mycket för det, ordförande. Ja, vi har ju här i Östergötland goda erfarenheter av att använda oss av vårdvalsinstrumentet just för att stärka tillgängligheten, och det är ju därför som den här tanken väcktes att föreslå den modellen även för ögonsjukvården där vi har, som Fredrik sa, dålig tillgänglighet. Och som Fredrik också sa så är det ju Jönköping, vår granne i sjukvårdsregionen här, som många idag får sin vård, antingen för att man själv då väljer inom det fria vårdvalet i landet att använda sig av rätten att åka till grannlandstinget, och där är ju ett antal utförare som är auktoriserade då vid sidan av länssjukhuset Ryhov och därmed kan utföra den ögonsjukvård som man behöver. Det är också så att man inom ögon här i Östergötland gör punktinköp hos utförare i Jönköping för att kunna tillhandahålla vården när vi har så långa köer här, så att många åker till Jönköping och använder sig av privata utförare. Och det är ju faktiskt så att en del av de utförare som finns i Jönköping har verksamhet helt fristående här i Östergötland. Det skulle inte vara svårt för dem att de har lokaler, de har personal. De skulle lätt kunna sätta igång. De skulle säkerligen bli auktoriserade om vi införde ett vårdval. Då skulle de patienter som idag tvingas åka till Jönköping, och som Fredrik sa så är det ju oftast de som har svårast problem att ta sig dit som får åka. De skulle kunna få sin vård här på hemmaplan i Östergötland. Och vi har ju som förtroendevalda ansvar att se till att våra medborgare får den vård de behöver när de behöver den.
Och därför skulle ju vårdval inom ögonsjukvården vara ett bra sätt att tillmötesgå våra medborgares behov. Så bifall till motionen. Tack så mycket. Och då går ordet vidare till Kajsa Karro, Socialdemokraterna. Varsågod, Kajsa. Tack så mycket för ordet och tack så mycket för motionen. Föga förvånande med tanke på min argumentation för några timmar sedan så kommer jag yrka avslag på den här motionen. Precis som motionärerna beskriver så ser vi idag att det finns en tillgänglighetsproblematik när det kommer till ögonsjukvården och ögonbehandlingar. Och den här problematiken är tätt sammankopplad med den personalsituation som man har på ögonkliniken. Men också att man ser att trycket på vissa typer av behandlingar också har ökat väldigt mycket. Vi ser att det inom alla de här områdena pågår ett väldigt intensivt arbete idag. Och man ser att man jobbar med att rekrytera fler läkare, man jobbar med att jobba med arbetsmiljöfrågorna, med ledarskap och med frågor kring rätt använd kompetens. Och man tittar också på om det finns möjlighet till upphandlingsuppdrag för de här behandlingarna där man ser att trycket har ökat väldigt mycket. Vi har också gjort en liten sån omvärldsspaning för att titta på andra ställen i Sverige där man faktiskt har vårdval och hur det har resulterat. Och vid den här omvärldsspaningen som vi har gjort så ser vi att det finns risker med ett vårdval vid ögon som också påverkar en patientgrupp med hög ålder och synnedsättningar. Det finns risker alltså med splittrade vårdkedjor. Man kan också se att det på andra ställen har gjort att processer istället har blivit kostnadsdrivande än någonting annat. Och i Region Skåne så indikerar man att det totala utbudet av specialister som man ju vill uppnå inom respektive specialitet förefaller i stort sett vara ganska oförändrat. Och då har det ju inte gett det här resultatet som man med vårdval skulle vilja uppnå. Så vi tror snarare utifrån koalitionens perspektiv att det är viktigt att vi fortsätter att jobba med att stärka vår egen organisation. Att titta på den här typen av upphandlingar för att få mer personer att göra den här typen av behandlingar som krävs. Utan vi tror att det är viktigt att vi stärker oss själva än att vi gör vårdval inom detta område. Tack. Tack så mycket. Och med det var det tom på talarlistan och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då föreligger det två förslag till beslut. Det är regionstyrelsens förslag att anse motionen, att vi ska avslå motionen, och det har yrkats av Kajsa Karro, Socialdemokraterna. Och sen har vi Fredrik Sjöstrand, Moderaterna, och Per Larsson, Kristdemokraternas förslag att bifalla motionen i sin helhet. Och jag frågar regionfullmäktige om förslagen är av mig rätt uppfattade. Och då tänkte jag pröva de två förslagen mot varandra och fråga regionfullmäktige om regionfullmäktige kan godkänna den propositionsordningen. Och då frågar jag regionfullmäktige om vi beslutar i enlighet med regionstyrelsens förslag. Beslutar regionfullmäktige i enlighet med Fredrik Sjöstrand och Per Larssons förslag? Ja. Jag finner att regionfullmäktige beslutat i enlighet med regionstyrelsens förslag. Ja.